Hej på er och välkomna till en ny video. Jag är så otroligt taggad på det här. Men innan vi börjar måste jag bara säga att det regnar för fullt ute. Så att det är det ni kanske hör på rutan att det droppar. Men idag så ska jag öppna 2 stycken adventskalendrar. Och alltså jag fick de här i pressutskick och jag är så tacksam. Alltså liksom att jag fick de här, det är så sjukt. Men det ändrar inte någonting. Bara för att jag har fått dem. Och det är inget samarbete eller någonting. Utan jag ska vara ärlig. Vad jag tycker. Och då ska ni få se vilka det är. Först har vi Mantle. Jag fick deras adventskalender förra året. Och jag älskar den. Älskar Mantle generellt. Det här är typ det enda lite mer bougie hudvårdsmärket som jag tycker är värt det. Jag älskar deras produkter. De är svinbra. Här ser ni. Det är 5 stycken luckor. Så att det är en för varje advent. Så det är därför jag tänker att jag kan öppna 2 stycken kalendrar i den här videon. Ja, som jag sa. Jag tycker att det här är ett väldigt bra hudvårdsmärke. Jag har ju provat mycket så här lite dyrare hudvårdsmärken. Men majoriteten tycker inte jag är värt priserna liksom som det är. Medan med Mantle tycker jag att det är väldigt bra. Plus att de har ofta discounts på deras hemsida. Så då får man ju produkterna billigare. Sen ska jag plocka upp här den stora pjäsen. Det är Hiccups kalender. Happy Holidays. Alltså så fin låda. Och ni ska se, alltså när jag öppnar den här, jag dog när jag öppnar locket. Alltså it's a masterpiece. Ser ni på det här? Hur fin är inte den? Alltså det här artworket, alltså wow. Stunning. Så idag ska vi helt enkelt ta och öppna. Vi ska öppna de här 2 kalendrarna. Jag tänker nästan att vi börjar med Mantle. Jag vet att det finns flertalet produkter som jag jättegärna vill prova från deras hemsida. So let's go! Nummer 1. Det skulle vara full size produkter också. Gud vad jag blev taggad där. Full size produkter! Det skulle vara full size produkter. Bra, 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 bra. Det här behövde jag en ny av. Jag fick ett pressutskick när de släppte den här. Och detta det är deras The Bear Balm. Det är ett cleansing balm som dissolves. Först är det liksom ett... balm to milk. Så här ser den ut. Och den är grön. Den här luktar pissgott. Alltså den luktar godis. Jag ska säga, den luktar så gott. Nu kunde jag inte lukta för att det var ett litet papper där. Men alltså den här luktar så gott. Jag fick den som sagt när den släpptes. Och jag älskar den. Den är jättebra. Och den håller på att ta slut. Så jag har varit väldigt sparsam med den nu det senaste. Dos. Den här har jag velat prova. Den här har jag velat prova. Alltså jag har suttit så många gånger på hemsidan och bara såhär, ska jag klicka hem? Ska jag klicka hem? Och jag har inte gjort det. Men nu ska jag äntligen få prova den. Det här är The Rich Cream. Så här ser den ut. Vi öppnar. Alltså jag har velat prova den här så länge. Jag tror inte ni förstår. Man kan ha den både dag, natt. Åh, den luktar så gott. Den luktar så gott. Det är lite samma doft. Alltså... oh, och alltså det är så nice att det är full size. Alltså det här är så bra. Det börjar så bra. Nu kör vi nummer 3. Jag ska ni också min outfit. Alltså det ser ut som jag ska iväg och fira julafton. The Soothing Serum. Det här känner jag inte igen. Den ser ut så här. The Soothing Serum. Alltså den är rosa. Så fin. Jag vet inte vad man ska göra. Det är en triple peptide complex for smoother and tighter skin. The blend of powerful peptides and hydrating det här ordet. Hyaluronic acid stimulates collagen production, boosts horizontal and vertical elasticity and plumps line creases for smoother and more even complexion. Okej, kul. Gud vad det var jobbigt att läsa det här. Många svåra ord. Så spännande att prova. Nummer 4. Yes! Alltså, åh! Alltså jag har kollat på den här så många gånger, Alltså, mina vänner vet att jag har pratat om den här så många gånger. Och jag bara, ska jag beställa den? Ska jag beställa den? Jag har inte gjort det. Och det är deras ena ögonkräm. The ID Puffer. Alltså det här är så sjukt. Jag har kollat på den här så många gånger. Den innehåller då koffein, vitamin C och peptides. Den är då brightening. Deep puff. Och jag har ju provat så otroligt mycket ögonkräm genom åren. Och jag har aldrig tyckt att någon har gjort ett skit. Och då tänkte jag, nej men alltså mitt sista hopp är ju Mantle. Jag har ju fått de produkterna som jag har kollat på piss länge på Mantle. Och det är The Rich Cream och ögonkrämen. The ID Puffer. Alltså, jag är nöjd nu. Jag är så nöjd. Så den ser då ut så här. Det här är så bra. Nu kör vi sista.
Nej men alltså det spelar ingen roll vad det är i, för jag är så nöjd med bara de två produkterna. Alltså The Miracle Mask. Den här har jag inte provat. Jag har en mask därifrån och det är en grön clay mask. Och alltså den är pissbra. Den bara cleansar ju porerna. Wow bara. Och det här är då en annan. Detta är The Miracle Mask. Resurfacing Glow Up Mask. Marshmallow Extract. Hyaluronic Acid. Mandelic. Ja, det är så svåra ord. Det är så svåra ord. And here we have The Beauty. Kolla. Vad fin. Den ser också ut att vara lite rosa. Undrar för den luktar marshmallow. Nej, den luktar inte så mycket faktiskt. Det var sista luckan och alltså jag är så nöjd. Det här är så bra. Det här är så bra. Jag är så nöjd. Alltså wow. 10 out of 10. Så bra. Och nu är det dags för den stora pjäsen. Jag har dålig koll på vad de har kommit ut med för produkter det senaste. Jag vet att deras sticks, typ så bronzer och rouge sticks har varit väldigt populära. Kanske att man får något i det, av det i den här. Det hade varit väldigt kul. Vi får se helt enkelt. Här har vi första. Undrar om det här kan vara en borste typ. Nej. Nej, vad roligt. Vad roligt. Det är ett stick i första. Gud vad roligt att jag verkligen sa det och så bara kom det ett stick här. Det är The Wonder Stick i Vintage Rose. Så det är ett rouge stick. Vintage Rose låter ju verkligen som en färg för mig. Det här är min typ av färg. Det är lite så pillow talk vibe. Ja, så nice. Gud vad kul. Jag är funderad på att prova dem här. And now I can. Now I can. Detta är Mad Precision Lip Pencil. Ja, en läpppenna i Burnt Sugar. Jo, men den här kan vara lite fin. Den är ganska brun. Jag brukar inte sträcka mig till brun. Fast den är typ lite mauvbrun. Ja, det ska bli spännande att prova. Kul. Nummer 3. Då har vi Dewy Lip Velvet Gloss i samma färg, Burnt Sugar. Okej. Ett läppglans. Den ser då ut så här. Den var faktiskt väldigt fin. Ja, alltså jag får se om jag gillar den här färgen. Jag har lagt den där. Jo, men den var ändå ganska fin. Den är lite kall typ. Ja, spännande. Nummer 4. En borste. Detta är Lil Buff 302. Gud, den var jättemjuk och den var fluffig. Ja, nice. Då kan man använda den alltså, typ så här under ögonen. Med puder typ. Ja, nice. Den gillade jag. Femman är ganska stor. Kolla. Se vad det här är. Detta är deras Pore Refining Detox Mud Mask. Så en ansiktsmask. Rengörande, djupgörande på djupet. Djupgörande på djupet. Ja, ja. Nej men spännande. Sexan är också en stor låda. Detta är en Exfoliating Peeling. Jag är lite rädd för peeling, så för hudbarriären. Och det står att den smälter bort alltså skiten som är i porerna. Och den har jojoba wax som polishes off old skin cells. Ja, man får vara lite försiktig med sådana här. Man får inte skrubba för hårt alltså, för det kan istället göra saken värre och förstöra hudbarriären. Men det ska bli spännande att prova. Nummer 7. Gud, den här har jag typ 3 av. Alltså jag skojar inte ens, jag har. Men den är väldigt trevlig faktiskt. Detta är deras Honey Glow Priming Moisturizer. Den här är väldigt fin, är det. Ett tag använder jag den här hela tiden. Och jag har typ 2 stycken. Och sen så det finns en mörkare variant också. Mer bronzy liksom. Men de är väldigt fina faktiskt. Vi kör 8. En sminksponge. Det blir kul att se. Jag använder ju Beauty Blend. Nej, just nu använder jag faktiskt Kajas. Den gillar jag väldigt mycket. Och sen så gillar jag också Beauty Blender-märket väldigt mycket. Jag är lite kräsen när jag kommer till sponges. För jag vill inte att de ska vara så här stenhårda liksom. Men här har vi den, söt färg. Ja, det ska bli spännande att se hur den blir när man blöter upp den. Nummer 9. Ja, här har vi... Nej, vänta, det här är något annat. Det här, jag trodde först att det var den här... Fast i den mörkare varianten. Men det var för att titta. Utan det här är något nytt. Detta är Bronze Glow Self Tanning Drops. Spännande. Kolla. Vilken rolig applikator. Så man lägger helt enkelt denna i. Alltså droppar i sin face cream. Tar 1-6 droppar. The more drops you add, the deeper the tan will get.
allow 4 to 8 hours before washing your skin. Gud vad spännande. Mitt ansikte blir ju aldrig brunt. Så att då behöver jag alltid typ lägga någon typ tan revel eller någonting. Så den här ska bli spännande att prova. Ofta såna här droppar blir alltid så fläckiga tycker jag när man, alltså såhär, men det ska bli kul att prova. Nummer 10, jag tror det här är en borste. Det här är deras 301 Lux Buffer. Så att det är också en, nu måste jag ta bort plastet. Gud, den var faktiskt mjuk och härlig. Det är, jag brukar inte använda såna här buffer brushes, men det kan faktiskt vara trevligt att blanda ut kontor med faktiskt. Men jag är inte en sån som använder en buffer brush för typ så här foundation och sånt där. Då använder jag bara en beauty blender. Nummer 12. Nu är vi hälften igenom. Och vi har en till borste. Den här gillade jag. Detta är en tapered brush. Och ni ser att den är lite så smalare. Och jag har en sån här liknande. Ja, den är som en från Hiccup. Deras cheek brush i 603. De är lite samma style, bara att den här är mycket större liksom. Men den här älskar jag att lägga puder under ögonen med. Och den här var asnice. Eller typ rouge. Ja, I like. Nummer 13. Det här är en all inclusive hair treatment. Straightens, repairs, prevents breakage, detangles, controls frizz, boosts shine, hydrates, refreshes, smoothes, protects from heat damage. Ah, nice. Då kan man lägga den i torrt eller blött hår. Det här ska jag prova efter jag duschat. Lägga den i blött hår. Ah, nice. Så får mjukt hår. Nummer 14. Okej. Det här är inte en nice för mig. Detta är deras Soft Touch 48 Hour antiperspirant deo. Den här har jag redan provat och jag tror att jag fick den nog i förra årets kalender, tror jag. It's not it. Det är inte det. Alltså, jag har provat både Indie Beauties och Hiccups och alltså jag är inte en sån som har problem att jag luktar svett. Men alltså när jag har haft dem där, alltså jag har bara gått runt och känt, alltså är det jag som luktar? Är det jag som luktar? Alltså de här, nej, jag har inte riktigt gillat dem faktiskt. Nummer 15, gud vad är det här för stor grej? Kolla på den här lådan. Vad kan det vara här i? Är det typ en sminkväska? Kanske. Ja, det är det. Då kan vi ha produkterna vi har fått där i. Oj, vilken intressant. Kolla, för den är typ så här. Ni ser att den är platt så. Då ser man ju verkligen vad som är här i. Gud, hur stänger man den här sen då? Oj, vad intressant form. Kolla. Gud, vad spännande. Jag har aldrig sett en sån här sminkväska innan. Men det är nice så. Alltså när man ser liksom allt där i. Jag har nog öppnat lite tokigt. För här har jag en 11. Det var ju lite weird. Alltså det är alltid så när man öppnar kläder. Det går inte att göra det så här i rätt ordning. Jag failar alltid. Men då har vi deras Mirror Glaze Lip Oil i Strawberry Melt. Ja, den är typ alltså, i stort sett genomskinlig. Men nice. En läppolja behövs ju alltid. Återfukta läpparna nu när det börjar bli vinter, vet ni. Vi kör nummer 16. Då har vi deras Deep Hydrating Toner. Jag behöver faktiskt en ny toner. För min tog slut idag, faktiskt. Så då kan jag ju prova den här då, helt enkelt. Ska vi se nummer 18. Detta är deras Niagara Falls Ultra Hydrating Serum med Hyaluronic Acid, Coconut Water, Powerful Pentavitin. Ja, spännande. 19. Ja, här är den jag pratade om. Detta är deras Bronze Glow Priming Moisturizer. Så att det är samma som den här fast lite mörkare. Så det här kan man ju liksom lägga på bara för sig. Bara den här, så kan man ju blanda den lite i någon kräm typ, men lite så Drunk Elephant bronzing drop vibe typ. Ja, jag har ju flera av de här sen innan, så de här kommer jag ge bort. Många kommer jag ge bort produkter. För jag kommer inte hinna prova alla de här alltså. Nej, det kommer jag inte. Alltså varje gång jag har kompisar som kommer hem till mig, jag bara, alltså snälla kolla mina lådor, plocka på. Det är det minsta jag kan göra, ge lite fina produkter som jag inte kommer hinna använda. Men här har vi då Tiny Miracle Lip and Dry Spots. Ah, nice. Den här kommer jag nog lägga i, nej men typ ha i badrumsskåpet och sen på kvällen
lägga på ett fett lager. Eller typ i, vad heter det? Vad heter det? Natthusbordet. Så jag använder ju en från Mantle just nu. Jag kommer inte ihåg vad den heter. The Bear Balm kanske den heter. Svinbra by the way. Men det här är nice. Det behövs alltid så här. Jag kan lägga den i bilen. I bilen. Där har jag alltid läppbalsam och såna här grejer. Nummer 21. En borste. Ska vi se vad det här är för någon. Detta är deras Tapered Powder. Okej, 303. Gud vad fluffig och mjuk. Ja, ah, nice. Puderborste. Oh. Ser ni vad den är? Bouncy. Ja. Ah. Jag tycker verkligen att Hiccups borstar har blivit så mycket bättre. För jag var inte jättestort fan av dem i början när de släpptes. För det var mycket sån här, alltså verkligen kompakta kabuki-borstar i början. Och jag gillar så fluffiga borstar som möjligt för att få det liksom feathery vibe. Om man ska säga. Och de här är jättefluffiga och härliga. Nu har vi deras Preppy Prime Setting Spray Matte Finish. Den här har jag provat någon gång, men jag minns inte vad jag tyckte om den. Jag kanske har den alltså. Jo, jag gillade inte sprutet på den. Det var det, för då, ja, jag la in den här. Jag flyttar över produkten till en annan, vad säger man, förpackning. Jag ska se om den här är bättre. Ja, men det här är bättre. Ja, nice. Då kanske jag har gjort om den, jag vet inte. Nu har vi bara 3 kvar. Och jag, här har jag 17, jag har öppnat de här så konstigt. Vad har vi här då? Ett cleansing gel. Det behövs ju alltid. Rengöra sig ansiktet. Nice, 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 nice. Näst sista, 23an. Alltså jag undrar vad det är i 24an. Är det något storslaget? Är det det? Vad har vi här? Fire Wings Mascara. Hallå Haunted, Hiccup ett frans serum. Ja, hade det inte varit nice om de hade det här i? Legit. Så här ser den ut. Ja, det ska bli spännande att prova. Älskar att prova mascara. Jag är jättekräsen. Jättekräsen när det kommer till mascaror. Because they need to be good. Okej. Sista. The grand finale. Vad kan det här vara? Nej. Nej. Det här är inte produkt för mig. Det är inte det. Det är en body glow. Jag gillar tanken av body glow. Så här, ja, när man har en klänning på sommaren. Smörjer in sina ben så att de är glowy och sådär. Men det färgar ju av sig. Har man vita kläder, det färgar ju av sig. Det är därför jag aldrig har sträckt mig till så här, då bara smörjer jag in mina ben med bara en vanlig hudkräm liksom. Så den här kommer jag ge bort. Tyvärr. Fast man kanske ska prova. Fast är det värt det? Ja, man kan typ så här lägga på typ The Colorbones och så här, men nej, alltså så här body gloss är inte riktigt min grej. Tyvärr, tyvärr. Men för andra är det ju det. Så det får man tycka. Det får man tycka. Nu har jag öppnat den här kalendern också. Och jag tyckte faktiskt om den. Det är flera produkter här som jag är väldigt taggad på att prova. Jag älskade borstarna. De tycker jag är väldigt nice. Jag är väldigt taggad på det här rouge sticket. För det här är ju verkligen my type of color. Hudvården är jag inte jättefamiljär med. Från Hiccup. Jag har inte provat jättemycket. Jag är väldigt taggad på den här för håret. Jag letar alltid efter nice produkter och spray håret liksom. Så det ska bli kul. Och jag älskar verkligen den här Lips and Dry Spots. Det ska bli nice. Jag ska lägga den här i bilen. För där, jag behöver alltid ha ett läppbalsam där. Och jag behöver ett stort läppbalsam. Den här kan man ju använda på dry spots generellt också. Men jag kommer nog använda den bara till läpparna. Och det är nice att ha en större förpackning. Så att det är liksom 25 ml. Det håller väldigt länge. Så då behöver jag inte oroa mig för att mitt läppbalsam i bilen tar slip. Jag är också taggad på det här tanning dropsen. Det ska också bli kul. Men typ de tre produkterna som jag så här känner bara, nej, jag vet inte. Det är ju Dion, den är ju ett nej. Jag har provat den redan. Peelingen är också lite tveksam över. Eftersom jag inte använder så mycket peeling. Jag är väldigt rädd för peelingar. Men jag ska prova och se vad det är för typ av vibe på den. Och sen body glowen var väl också ett nej egentligen. Läppprodukterna kanske är ett nej. För att ni ser ju typ, jag har ju väldigt rosa, nude rosa och inte brunt. Så att de är väl också lite sådär. De här priming, de har jag redan typ 3 av var. 2 av var sen innan. Men de är bra. De är bra. Så har ni dem inte så kommer ni gilla dem. Tror jag absolut. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!